Hallå gänget! Det är lite filler time. Anaheim, Arizona och Buffalo. Ska vi se. Live. Jag har lagt upp det så här. Ankor, prärievargs och buffels. Så ska vi helt enkelt slumpa de här. Ni vet hur det funkar. Hamnar ni jämte någon av dem så har ni vunnit det laget. Ska vi se. Går vi in här. Och så kör vi först två gånger. En, två, kopiera och klistra det in, two times, och så kör vi, lycka till, smash, rap, kopierar vi och klistra det in. Gratulerar ni tre som vann. Tack, tack ni andra också som deltog.